Lektion 1. Wifi-anslutning till flygplats. Hej Anna, har du någonsin anslutit till flygplatsens wifi? Hej John. Ja, jag har anslutit till wifi på flygplatsen tidigare. Behöver du hjälp med att ansluta? Ja, jag är inte säker på hur jag ska göra det. Kan du vägleda mig genom processen? Visst, det är ganska enkelt. Kontrollera först att enhetens wifi är påslagen. Okej, wifi är på. Vad är nästa? Leta efter tillgängliga wifi-nätverk och välj det som motsvarar flygplatsens namn eller en liknande identifierare. Jag ser några nätverk listade. Ska jag välja den med den högsta signalstyrkan? Ja, att välja nätverket med den starkaste signalen är vanligtvis en bra idé. Det säkerställer en mer stabil anslutning. Okej, jag har valt flygplatsens wifi-nätverk. Vad är nästa steg? När du är ansluten till nätverket öppnar du webbläsaren. Du bör omdirigeras till en inloggningssida. Förstod det. Jag ser inloggningssidan nu. Vad behöver jag göra? Vanligtvis måste du godkänna villkoren eller ange ett lösenord om det anges. Följ instruktionerna på skärmen för att slutföra inloggningsprocessen. Jag har godkänt villkoren. Finns det något annat jag behöver göra? Det är det. När du väl har loggat in bör du ha tillgång till flygplatsens wifi. Njut av din internetanslutning. Fantastiskt! Tack för din vägledning. Jag uppskattar det. Lektion 2. Uppskattning av tid. Hej Anna, jag har en fråga. Så mycket som möjligt förstår jag. Kan du ge mig en grov uppskattning? Hej John. Självklart ska jag göra mitt bästa för att ge dig en uppskattning. Vad behöver du hjälp med? Jag planerar en roadtrip. Hur lång tid tror du att det skulle ta att köra härifrån till stranden? Det beror på olika faktorer som trafik och avstånd. Kan du berätta det ungefärliga avståndet mellan de två platserna? Det är runt 200 miles. Men naturligtvis kan trafiken göra det längre. Okej. I genomsnitt, förutsatt måttlig trafik, kan det ta cirka 3-4 timmar att nå stranden. Det är inte så illa. Finns det några specifika tider på dagen då trafiken vanligtvis är lättare? Vanligtvis har tidiga morgnar eller sena kvällar lättare trafik jämfört med rusningstid. Det kan vara värt att överväga dessa tider för en smidigare körning. Det är bra att veta. Tack. Finns det något annat jag bör tänka på? Ja, det är alltid en bra idé att kontrollera om vägar är stängda eller byggnadsarbeten längs vägen. Det kan potentiellt påverka restiden. Jag kommer att se till att kontrollera om vägarna är stängda i förväg. Tack för påminnelsen. Du är välkommen. Säkerhet bör alltid vara en prioritet. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Faktiskt, en sak till. Vad sägs om returresan? Skulle det ta en liknande tid?
Det kommer sannolikt att vara ungefär samma varaktighet, förutsatt liknande trafikförhållanden. Tänk på att det kan variera, så det är bäst att vara beredd. Förstått. Jag planerar därefter. Tack för din vägledning. Jag uppskattar det. Lektion 3. Rekommendera tjänster. Hej Anna. Personligen har jag haft bra erfarenheter med några populära. Hej John. Det är fantastiskt att höra. Kan du rekommendera några av dessa tjänster till mig? Absolut. En tjänst jag rekommenderar starkt är online-streamingplattformen. Det har ett stort bibliotek med filmer och tv-program. Det låter intressant. Jag tycker om att titta på filmer och program på fritiden. Vilka andra tjänster skulle du föreslå? En annan tjänst som är värd att överväga är musikströmningsplattformen. Det erbjuder ett brett utbud av låtar och spellistor för varje humör. Det är fantastiskt. Jag älskar att lyssna på musik, så att ha tillgång till ett varierat musikbibliotek skulle vara underbart. Några andra rekommendationer? Ja, jag rekommenderar också matleveransservice. Det är bekvämt för de tillfällen då du inte känner för att laga mat eller gå ut för att äta. Jag kan definitivt se dragningskraften i det. Ibland är det trevligt att få en utsökt måltid levererad direkt till din dörr. Några fler förslag? Slutligen skulle jag rekommendera ridehailingtjänsten. Det är ett bekvämt och pålitligt sätt att ta sig runt i staden, särskilt om du inte har en bil. Det är ett bra förslag. Att ha ett pålitligt transportalternativ är avgörande, särskilt när du utforskar en ny plats. Tack för rekommendationerna. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Dessa tjänster har gjort mitt liv enklare och roligare, och jag hoppas att de gör detsamma för dig. Jag uppskattar det. Jag kommer definitivt att prova dem och se hur de förbättrar min dagliga rutin. Tack igen för att du delar med dig av dina erfarenheter. Inga problem. Jag är säker på att du kommer att hitta dem användbara. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare rekommendationer, känn dig fri att fråga. Njut av att utforska dessa tjänster. Lektion 4. Resa till flygplatsen. Hej Anna, det finns tåg som går direkt till flygplatsen. Det är perfekt. Hej John. Det är fantastiskt att ha ett bekvämt transportalternativ. Hur ofta kör tågen? Tågen går ofta, vanligtvis var 15:e minut. Så vi behöver inte oroa oss för att missa en. Det är fantastiskt. Det ger oss flexibilitet och sinnesfrid att veta att vi lätt kan ta ett tåg. Absolut. Dessutom är tågresan till flygplatsen ganska bekväm och effektiv. Jag är glad att höra det. Det är viktigt att ha en smidig resa, särskilt när du reser med bagage. Definitivt. Och tågstationerna har bekvämligheter som butiker och kaféer, vilket gör resan roligare. Det är en bonus. Vi kan ta en kaffe eller ett mellanmål innan vi går ombord på tåget. Det gör upplevelsen trevligare. Exakt. Det är de små sakerna som förbättrar vår reseupplevelse och gör den minnesvärd.
Jag kunde inte hålla mig mer. Uppmärksamhet på detaljer kan göra stor skillnad för att skapa en positiv reseupplevelse. Absolut. Det är de små bekvämligheterna som bidrar till en fantastisk resa. Jag ser verkligen fram emot den här resan nu. Att veta att tågalternativet är tillgängligt gör det ännu bättre. Jag är glad att höra det. Att resa till flygplatsen kommer att vara en lek med tågtjänsten. Definitivt. Det är lugnande att ha ett pålitligt transportsätt, särskilt för viktiga resor. Absolut. Vi kommer till flygplatsen på nolltid och är redo för vårt nästa äventyr. Jag kan inte vänta. Tack för att du föreslog tågalternativet. Det kommer att göra vår resa mycket bekvämare. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Låt oss få ut det mesta av vår resa till flygplatsen och njuta av vår resa till fullo. Lektion 5. Resesäkerheter. Hej Anna. Jag förbereder mig för min kommande resa. Jag har mina kläder och toalettartiklar redo. Jag ska packa dessa. Några andra väsentligheter jag bör tänka på. Hej John. Det är fantastiskt att du har dina kläder och toalettartiklar täckta. Förutom dessa, här är några andra väsentligheter som du kanske vill överväga att packa. Snälla berätta mer. Jag vill se till att jag har allt jag behöver. Först, glöm inte att ta med en reseadapter om du ska till ett annat land med olika pluggtyper. Bra poäng. Jag skulle inte vilja sluta med döda batterier. Jag kommer definitivt att packa en reseadapter. Ett annat viktigt är en universell laddare eller kraftbank för att hålla dina enheter påslagna när du är på språng. Det är ett smart förslag. Jag ska se till att packa en powerbank så att jag inte får slut på batteriet under mina resor. Det är också en bra idé att ha en kopia av ditt pass och andra viktiga dokument, bara om originalen går vilse eller blir stulna. Jag hade inte tänkt på det. Jag ska göra fotokopior och förvara dem på en separat plats från originaldokumenten. Överväg dessutom att ta med en återanvändbar vattenflaska för att hålla dig hydratiserad och minska plastavfallet under din resa. Det är ett bra förslag. Jag ska se till att ta med min återanvändbara vattenflaska. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad när du reser. Slutligen, glöm inte alla nödvändiga mediciner eller recept du kan behöva under din resa. Absolut. Jag ska dubbelkolla och packa alla mina mediciner för att se till att jag har det med mig. Det täcker det väsentliga. Finns det något annat du vill fråga eller diskutera? Nej, det är perfekt. Tack så mycket för din hjälp. Jag uppskattar det. Lektion 6. Skapa en packlista. Hej Anna. Jag har funderat på vår kommande resa. Bra idé att diskutera och planera framåt. Vi bör också göra en packlista och samla allt vi behöver. Hej John. Absolut. Att ha en packlista är viktigt för att hålla ordning och se till att vi inte glömmer något viktigt. Låt oss komma igång. Först bör vi överväga vädret och aktiviteterna på vår destination.
På så sätt kan vi packa lämpliga kläder och skor. Det är en bra poäng. Vi vill inte bli fångade oförberedda. Jag ska undersöka väderprognosen och notera lämpliga kläder. Medan du gör det kommer jag att göra en lista över allmänna väsentligheter som toalettartiklar, resedokument och all nödvändig elektronik. Utmärkt. Låt oss också inkludera alla specifika föremål vi kan behöva för de aktiviteter vi planerar att göra, till exempel vandringsutrustning eller badkläder. På tal om aktiviteter bör vi kontrollera om det finns några begränsningar eller speciella krav på vår destination, som visumkrav. Absolut. Säkerhet och efterlevnad är avgörande. Jag ska undersöka nödvändiga resedokument och hälsoriktlinjer för vår destination. Det är också en bra idé om att packa lite snacks och underhållningsalternativ för resan, särskilt om det är en lång resa. Bra tänkande. Jag lägger till snacks, böcker och kanske några spel till listan. Det kommer att göra resan roligare. En annan viktig aspekt är att packa alla nödvändiga mediciner eller första hjälpen. Vi bör vara beredda på alla oförutsedda omständigheter. Definitivt. Jag kommer att se till att inkludera ett litet första hjälpen-kit och alla receptbelagda mediciner vi behöver under resan. Slutligen, låt oss dubbelkolla listan för att se till att vi inte har missat någonting. Det är bättre att vara noggrann och förberedd. Håller med. Vi går igenom listan tillsammans och ser till att vi har allt vi behöver för en smidig och trevlig resa. Tack. Jag uppskattar din hjälp med att göra denna packlista. Det kommer att göra vår resa mycket mer organiserad. Du är välkommen. Jag hjälper gärna till. Låt oss nu komma igång med att samla alla objekt på vår lista. Absolut. Låt oss samla allt vi behöver och ha en stressfri resa. Jag ser fram emot det. Jag också. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Låt oss se till att vi är beredda på alla aspekter av det. Definitivt. Tack igen. Jag uppskattar ditt stöd. Lektion 7. Att slå folkmassan. Hej Anna, jag tänkte på vårt besök på museet. Vad sägs om klockan 10? På så sätt kan vi slå publiken. Hej John. Det låter som en bra plan. Att besöka tidigare på dagen är ett smart sätt att undvika långa köer och överbeläggning. Dessutom får vi mer tid att utforska och njuta av utställningarna utan att känna oss rusade. Absolut. Det är alltid trevligt att ha en avslappnad och obekväm upplevelse, särskilt när man uppskattar konst och historiska artefakter. Jag håller med. Så vi siktar på att anlända till museet runt klockan 10 för att maximera vår tid och undvika de mest trafikerade timmarna. Det fungerar för mig. Vi kan planera vår morgon därefter. Kanske äta en lätt frukost innan vi går till museet. Bra idé. Vi kan leta efter ett närliggande café eller bageri för att ta en snabb bit och en kopp kaffe för att starta dagen. Låter perfekt. Det ger oss den energi vi behöver för att helt fördjupa oss i museets utställningar.
Och när vi är klara med att utforska är det lunchtid. Och vi kan hitta ett trevligt ställe att njuta av en måltid i närheten. Det är en bra plan. Vi kan leta efter en restaurang som erbjuder lokal mat för att slutföra vår kulturella upplevelse. Absolut. Att prova lokal mat är alltid en höjdpunkt på varje resa. Vi kan be om rekommendationer eller göra lite forskning i förväg. Utmärkt förslag. På så sätt får vi en uppfattning om de bästa ställena att äta och slösar inte tid på att leta på plats. Exakt. Det handlar om att optimera vår tid och få ut det mesta av vårt besök på museet och det omgivande området. Jag kunde inte hålla mig mer. Att planera framåt och vara strategisk med vår timing kommer att säkerställa en minnesvärd och trevlig dag. Jag är glad att vi är på samma sida. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse och jag ser fram emot det. Jag också. Jag kan inte vänta med att utforska museet och njuta av det lokala köket. Det kommer att bli en dag att minnas. Definitivt. Tack för att du samordnade tidpunkten och föreslog en så genomtänkt plan. Du är välkommen. Det är ett nöje att bidra till vårt äventyr. Låt oss få ut det mesta av vår tid och skapa underbara minnen. Absolut. Låt oss slå publiken och ha en fantastisk dag på museet. Lektion 8. Att välja rätt säng. Hej Anna, jag har funderat på att få en ny säng. Vad sägs om en säng? Finns det några specifika typer av sängar jag bör leta efter? Hej John. När det gäller sängar finns det flera alternativ att överväga. Det beror på dina preferenser och specifika behov. Jag förstår. Vilka är några av de olika typerna av sängar som jag borde vara medveten om? Tja, det finns traditionella sängar med ram och madrass, plattformssängar, justerbara sängar och till och med våningssängar för delade utrymmen. Intressant. Vilka är fördelarna med varje typ av säng? Traditionella sängar är mångsidiga och finns i olika stilar. Plattformssängar erbjuder ett modernt och minimalistiskt utseende. Justerbara sängar ger anpassningsbar komfort och våningssängar är bra för att maximera utrymmet. Det är bra att veta. Jag letar efter något bekvämt och hållbart. Vad ska jag tänka på när det gäller madrassalternativ? För komfort och stöd kan du välja mellan memorifoam, innerspring, latex eller hybridmadrasser. Var och en har sina unika egenskaper och fördelar. Jag kommer att ha det i åtanke. Hur är det med sängstorlekar? Finns det standardstorlekar jag bör överväga? Ja, de vanligaste sängstorlekarna är twin, full, queen och king. Storleken du väljer beror på ditt utrymme och personliga preferenser. Okej. Jag ska mäta mitt rum för att se vilken storlek som passar bäst. Något annat jag bör tänka på? Definitivt. Tänk på faktorer som sängens höjd, enkel montering och lagringsalternativ om du behöver extra utrymme för sängkläder eller andra föremål. Bra poäng. Jag ska se till att kontrollera höjden och även leta efter sängar med inbyggd förvarning. Det skulle vara bekvämt. Låter som en plan.
Och glöm inte att läsa recensioner och jämföra priser för att hitta det bästa värdet för din budget. Absolut. Jag ska göra lite forskning och utforska olika alternativ innan jag fattar ett beslut. Det är klokt. Ta dig tid och gör ett välgrundat val. En bra säng är avgörande för en vilsam natts sömn. Tack. Ditt råd har varit till stor hjälp. Jag uppskattar din vägledning i denna process. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Kom ihåg att en bekväm och stödjande säng är värt investeringen. Jag håller med. Jag ska se till att välja klokt och prioritera både komfort och hållbarhet. Det är rätt tankesätt. Jag är säker på att du hittar den perfekta sängen för dina behov. Tack för ditt förtroende. Jag ska börja min sökning och ha dina råd i åtanke. Lycka till! Hoppas du hittar din drömsäng. Tack igen. Jag meddelar dig när jag har fattat mitt beslut. Lektion 9. Utforska det lokala köket. Hej Anna, jag tänkte på vår kommande resa. Det är en bra idé. Vi kan också prova några lokala restauranger om vi känner för det. Hej John! Absolut! Att prova lokala rätter är ett fantastiskt sätt att fördjupa oss i kulturen och förbättra vår reseupplevelse. Jag håller med. Det är alltid spännande att smaka på nya smaker och rätter som är unika för regionen vi besöker. Definitivt. Vi kan fråga lokalbefolkningen eller göra lite forskning för att hitta populära restauranger som erbjuder autentiska lokala specialiteter. Det låter bra. Jag är öppen för att prova olika typer av mat. Finns det några specifika lokala rätter du rekommenderar? Väl, det beror på destinationen, men några populära val kan vara skaldjursrätter, regionala delikatesser eller traditionell gatamat. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Jag är särskilt nyfiken på streetfood. Vilka är några exempel vi kan stöta på? Street food kan vara otroligt varierande och utsökt. Du kanske hittar saker som tacos, kebab, dumplings eller till och med exotiska frukter och snacks. Jag är definitivt redo för att prova lite streetfood. Det är ett bra sätt att få en smak av de lokala smakerna när du är på språng. Absolut. Och om vi vill ha en sittande middagsupplevelse, vi kan utforska lokala restauranger kända för sina specialiteter. Det låter som en plan. Jag är alltid redo för att prova nya saker och utvidga mina kulinariska horisonter. Det är andan. Det handlar om att omfamna nya upplevelser och njuta av destinationens smaker. Jag kunde inte hålla med mer. Det är som att ta en gastronomisk resa tillsammans med vårt reseäventyr. Exakt. Och vem vet, vi kanske upptäcker nya favoriträtter eller smaker som vi kan återskapa hemma. Det skulle vara fantastiskt. Ta med oss en bit av destinationens mat tillbaka som en kulinarisk souvenir. Verkligen. Det är ett underbart sätt att hålla minnena från vår resa levande och dela våra erfarenheter med vänner och familj. Absolut.
Jag kan redan föreställa mig historierna vi kommer att behöva berätta om den fantastiska maten vi provade under våra resor. Det kommer att bli en läcker och minnesvärd upplevelse. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta kulinariska äventyr tillsammans. Inte jag heller. Låt oss hålla våra smaklökar redo och våra aptit öppna för de gastronomiska läckerheterna som väntar oss. Håller med. Här är för att utforska det lokala köket och tillfredsställa våra sug efter nya smaker och kulinariska upptäckter. Skål för det! Låt oss ge oss ut på en smakrik resa och skapa oförglömliga matupplevelser längs vägen. Lektion 10. Bryta isen. Hej Anna! När det gäller att inleda samtal, det är viktigt att närma sig människor på ett vänligt och välkomnande sätt. Hej John! Absolut. Att göra ett bra första intryck och skapa en bekväm atmosfär kan sätta tonen för en trevlig konversation. Definitivt. Att le och använda öppet kroppsspråk kan hjälpa andra att lugna sig och göra det mer mottagliga för att prata. Det stämmer. Det är viktigt att visa genuint intresse för den andra personen och få dem att känna sig värderade och lyssnade på. Aktivt lyssnande är avgörande. Det visar att vi är engagerade och intresserade av vad den andra personen har att säga. Absolut. Att ställa öppna frågor kan också uppmuntra personen att dela mer om sig själv och sina tankar. Det är ett bra tips. Öppna frågor möjliggör mer än bara ett enkelt ja eller nej-svar, vilket skapar utrymme för djupare konversation. Exakt. Det är viktigt att undvika att dominera konversationen och ge den andra personen utrymme att uttrycka sig. Jag håller med. Att balansera tal och lyssna är nyckeln till att främja ett meningsfullt och roligt utbyte. En annan viktig aspekt är att vara uppmärksam på kulturella skillnader och respektera personliga gränser när man inleder samtal. Ja, kulturell känslighet är avgörande. Att vara medveten om olika seder och normer hjälper oss att navigera i konversationer respektfullt. Definitivt. Det är viktigt att vara anpassningsbar och öppensinnad, särskilt när man pratar med människor med olika bakgrunder. Absolut. Att omfamna mångfald och lära från andras perspektiv kan berika våra samtal och bredda våra horisonter. Det stämmer. Varje konversation är en möjlighet att lära sig något nytt och få ett annat perspektiv. Jag kunde inte hålla med mer. Att delta i meningsfulla samtal hjälper oss att växa personligt och intellektuellt. Det är också värt att nämna kraften i en äkta komplimang eller ett vänligt ord för att starta en konversation på en positiv ton. Det är en underbar poäng. En komplimang kan omedelbart få någon att må bra och skapa en vänlig atmosfär. Och slutligen, det är viktigt att ha tålamod och förståelse. Inte varje konversation kommer att gå perfekt, men varje försök är en inlärningsmöjlighet. Absolut. Med övning, vi kan bli mer självsäkra och skickliga i att inleda samtal och bygga kontakter. Det är andan. Så, låt oss gå ut ur våra komfortzoner och delta i meningsfulla samtal med människor runt omkring oss.
Jag är redo för utmaningen. Låt oss närma oss konversationer med öppenhet, nyfikenhet och en äkta önskan att ansluta. Lektion 11. Utforska staden. Hej Anna! Jag har tittat på hotell nära huvudattraktionerna. Det är viktigt att hitta en plats som är lättillgänglig med kollektivtrafik. Hej John! Absolut. Att vara nära huvudattraktionerna och ha bekväma transportalternativ kan göra det mycket enklare att utforska staden. Definitivt. Det skulle spara oss mycket tid och krångel om vi enkelt kan hoppa på en buss eller tåg för att nå de platser vi vill besöka. Det låter perfekt. Tillgänglighet är nyckeln när det gäller att få ut det mesta av vår tid i staden och maximera våra sightseeing-möjligheter. Jag håller med. Vi bör också överväga hotellets närhet till restauranger och butiker, så vi har alternativ för mat och lite lokal shopping. Absolut. Det skulle vara bra att ha en mängd olika val i närheten, oavsett om vi är på humör för att prova lokal mat eller ta några souvenirer. Jag är glad att du nämnde det. Att utforska den lokala matscenen och shoppa unika föremål är definitivt på min lista över saker att göra. Det är underbart. Det är alltid intressant att upptäcka nya smaker och stödja lokala företag under våra resor. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom kan prova det lokala köket och shoppa lokala produkter ge oss en djupare känsla av stadens kultur. Definitivt. Det är som att fördjupa oss i den lokala livsstilen och uppleva staden ur ett mer autentiskt perspektiv. Det är precis vad jag siktar på. Jag vill att vår resa ska vara mer än bara att besöka huvudattraktionerna. Jag vill verkligen få kontakt med staden. Jag älskar det tankesättet. Genom att utforska bortom turistplatserna kan vi avslöja dolda pärlor och skapa varaktiga minnen. Absolut. Så låt oss hitta ett hotell som inte bara erbjuder bekvämlighet, utan också låter oss fördjupa oss i den lokala atmosfären. Håller med. Vi kan leta efter boende i livliga stadsdelar som är kända för sin unika karaktär och lokala charm. Det låter som en plan. Jag är glad över att upptäcka stadens olika distrikt och uppleva deras distinkta atmosfärer. Jag också. Varje stadsdel har sin egen historia att berätta, och jag kan inte vänta med att utforska och avslöja stadens hemligheter. Det kommer att bli ett äventyr. Navigera i staden, upptäcka nya platser och skapa oförglömliga upplevelser tillsammans. Absolut. Låt oss få ut det mesta av vår resa genom att hitta ett hotell som inte bara uppfyller våra praktiska behov utan också förbättrar vår övergripande upplevelse. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Här är för att hitta det perfekta hotellet och ge sig ut på en resa med utforskning och upptäckt. Lektion 12. Klä dig för framgång. Hej Anna, jag letar efter en mångsidig slips som passar bra till vilken kostym som helst. Det låter bra, men jag vill också ha något som sticker ut. Hej John! Det är viktigt att hitta en balans mellan ett slips som kompletterar din kostym och ger en touch av unikhet till ditt övergripande utseende. Definitivt. Jag vill göra ett uttalande utan att gå överbord. Något som visar min personliga stil samtidigt som jag upprätthåller professionalism. Det är ett bra tillvägagångssätt.
Ett slips med ett subtilt mönster eller en färgklick kan lägga till personlighet utan att vara för distraherande. Jag gillar tanken på ett subtilt mönster. Det kan lägga till visuellt intresse och göra min outfit mer visuellt tilltalande. Absolut. Mönster som ränder eller små prickar är klassiska val som kan förbättra det övergripande utseendet utan att överväldiga det. Det låter som ett bra alternativ. Jag vill ha ett slips som enkelt kan övergå från formella affärsmöten till mer avslappnade evenemang. Jag förstår. Att välja en slips i en mångsidig färg som marinblå, vinröd eller mörkgrå kan säkerställa att den passar bra med olika kostymfärger. Det är vettigt. En slips i en neutral eller mörkare nyans kan vara mer mångsidig och matcha ett brett utbud av kostymfärger. Exakt. Det är också värt att överväga slipsens tyg. En högkvalitativ siden eller ett texturerat material kan ge en touch av sofistikering. Jag håller med. Tyget kan göra skillnad i slipsens övergripande utseende och känsla. Det är värt att investera i en bit av god kvalitet. Absolut. En välgjord slips ser inte bara bättre ut utan håller också längre, vilket gör det till ett värdefullt tillskott till din garderob. Jag kommer att ha det i åtanke. Jag vill ha en slips som inte bara ser bra ut utan också tål vanligt slitage. Det är ett smart val. Att investera i ett hållbart slips säkerställer att det förblir en stapelvara i din samling i många år framöver. Jag är glad att du nämnde det. Jag vill ha en slips som är både snygg och praktisk, så jag kan med säkerhet bära den vid olika tillfällen. Det handlar om att hitta rätt balans. En slips som speglar din personliga stil och passar sömlöst in i olika miljöer. Absolut. Rätt slips kan göra ett starkt intryck och öka förtroendet, vilket är viktigt i både professionella och sociala miljöer. Du har helt rätt. Att klä sig bra och uppmärksamma detaljerna, som valet av slips, kan ha en betydande inverkan. Jag kunde inte hålla med mer. Så, här är det för att hitta det perfekta slipset som lägger till en extra stilen och gör oss redo för framgång. Lektion 13. Starta dagen rätt. Hej Anna, jag har en morgonrutin där jag tar en dusch, klär mig och äter en hälsosam frukost. Det sätter en positiv ton för dagen. Hej John. Låter som ett bra sätt att börja dagen på. En konsekvent morgonrutin kan hjälpa oss att känna oss uppdaterade och energiska. Absolut. Att ta en dusch hjälper mig att vakna och känna mig redo att ta itu med alla utmaningar som kommer min väg. Jag håller med. En dusch på morgonen kan stärka sinnena och hjälpa oss att känna oss mer förberedda för dagen framöver. Efter det, att klä mig i bekväm men ändå presentabel klädsel ökar mitt självförtroende och sätter en professionell ton. Att klä sig för framgång är viktigt. Att bära kläder som får oss att må bra kan påverka vårt tänkesätt och produktivitet positivt. Definitivt. Det är fantastiskt hur en väl vald outfit kan påverka vårt humör och tankesätt under hela dagen. Jag kunde inte hålla med mer. Och att äta en hälsosam frukost kompletterar morgonrutinen genom att ge näring till våra kroppar och ge energi. Absolut. En näringsrik frukost ger näring åt vår hjärna och kropp,
vilket förbättrar vårt fokus och produktivitet hela morgonen. Det är viktigt att välja livsmedel som ger en balans mellan näringsämnen, som fullkorn, frukt och proteinrika alternativ. Jag håller helt med. Att börja dagen med en väl avrundad måltid sätter scenen för hälsosamma val och bättre matvanor. Och det kan också förhindra energikrascher mitt på morgonen och få oss att känna oss nöjda fram till nästa måltid. Det är en bra poäng. En näringsrik frukost kan hjälpa oss att hålla fokus och undvika ohälsosamma mellanmål senare på dagen. Exakt. Det handlar om att ge näring åt oss själva och prioritera vårt välbefinnande från det ögonblick vi vaknar. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Det handlar om att sätta oss upp för framgång, både fysiskt och mentalt. Absolut. Vår morgonrutin spelar en viktig roll i hur vi närmar oss dagen och hanterar dess krav. Det är fantastiskt hur några enkla steg kan göra stor skillnad i vårt övergripande välbefinnande och dagliga prestanda. Lektion 14. Kulinariska läckerheter. Hej Anna, låt oss gå hem och laga en utsökt måltid. Jag är helt sugen på att laga mat med färska ingredienser. Hej John. Låter som en fantastisk plan. Matlagning med färska ingredienser kan höja smakerna och göra måltiden roligare. Definitivt. Det finns något tillfredsställande med att skapa en maträtt från grunden och använda ingredienser direkt från trädgården eller marknaden. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett underbart sätt att uppskatta de naturliga smakerna och näringen som färska ingredienser erbjuder. Absolut. Dessutom tillåter matlagning hemma oss att kontrollera ingrediensernas kvalitet och göra hälsosammare val. Det är en bra poäng. Vi kan välja ekologiska produkter, magra proteiner och fullkorn för att göra vår måltid hälsosam. Exakt. Och att experimentera med olika örter och kryddor kan lägga till djup och komplexitet i skålen. Jag älskar hur örter och kryddor kan förvandla ett enkelt recept till ett kulinariskt mästerverk. De tar fram de bästa smakerna. Det är fascinerande hur en nipa av detta och en skvätt av det kan skapa en symfoni av smaker och aromer. Absolut. Och låt oss inte glömma glädjen att dela en utsökt hemlagad måltid med familj och vänner. Det är en av de bästa delarna. Mat har ett sätt att föra människor samman och skapa varaktiga minnen. Verkligen. Det är ett underbart tillfälle att få kontakt med nära och kära och njuta av varandras sällskap över en tillfredsställande måltid. Och det bästa är att vi kan anpassa maträtten efter våra preferenser och kostbehov. Det är skönheten i att laga mat hemma. Vi har friheten att skräddarsy smaker och ingredienser för att passa vår individuella smak. Jag håller med. Det är som att ge vår kreativitet en chans att lysa i köket. Absolut. Matlagning gör att vi kan uttrycka oss och utforska nya smaker och kulinariska tekniker. Och tillfredsställelsen som kommer från att skapa en utsökt måltid med egna händer är verkligen givande. Det är en känsla av prestation och en påminnelse om glädjen som ligger i livets enkla nöjen. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Så, låt oss gå hem,
samla våra färska ingredienser och ge oss ut på ett kulinariskt äventyr tillsammans. Lektion 15. Födelsedagsöverraskningar. Hej Anna! På födelsedagar överraskar vi varandra med gåvor. Det lägger till ett element av spänning och glädje till firandet. Hej John! Jag älskar tanken på att överraska varandra på födelsedagar. Det visar omtänksamhet och uppskattning för varandra. Absolut. Det är ett speciellt sätt att uttrycka vår kärlek och få födelsedagspersonen att känna sig extra speciell. Jag kunde inte hålla mig mer. En väl genomtänkt gåva kan ge ett leende i ansiktet och skapa varaktiga minnen. Det handlar inte bara om själva gåvan, utan känslan bakom den. Det är tanken som räknas, som de säger. Det är så sant. Det är ansträngningen och omtanke som går till att välja den perfekta gåvan som gör den meningsfull. Verkligen. Det handlar om att känna personen tillräckligt bra för att välja något som resonerar med deras intressen och preferenser. Och ibland är de mest minnesvärda gåvorna de som överraskar oss, de vi aldrig förväntade oss. Absolut. Det är överraskningselementet som lägger till ett extra lager av spänning och förväntan. Födelsedagar är en tid att fira, och överraskningar gör tillfället ännu mer speciellt och minnesvärt. Jag kunde inte hålla mig mer. Det handlar om att skapa stunder som är fyllda med lycka och glädje. Och skönheten i överraskningar är att de kan vara stora eller små, så länge de kommer från hjärtat. Det är kärnan i det. Det är tanken och ansträngningen som gör överraskningen verkligen meningsfull. Och glädjen vi känner när vi ser lyckan och överraskningen i den andra personens ansikte är ovärderlig. Det är ett vackert utbyte av känslor, där gåvogivaren och mottagaren både upplever glädje och tacksamhet. Födelsedagar är ett perfekt tillfälle att visa våra nära och kära hur mycket de betyder för oss genom tankeväckande överraskningar. Absolut. Det är en chans att få dem att känna sig älskade och uppskattade, och det är en gåva i sig. Lektion 16. Spännande äventyr. Hej Anna! Föremålen vi behöver låter bra, och när vi är klara kan vi ge oss ut på ett spännande äventyr. Hej John! Jag älskar tanken på att åka på äventyr. Det är en chans att utforska nya platser och skapa underbara minnen. Absolut. Äventyr gör att vi kan bryta oss loss från våra rutiner och uppleva något utöver det vanliga. Det är ett friskt andetag, både bokstavligt och bildligt. Vi får upptäcka nya landskap och tänja våra gränser. Äventyr driver vår nyfikenhet och fyller oss med en känsla av vördnad och förundran. Det är så sant. Det är spänningen i det okända som håller oss på tårna och gör resan värd. Äventyr kan komma i olika former, från vandring i bergen till att utforska en livlig stad eller till och med prova nya aktiviteter. Det är skönheten i det. Äventyr är subjektivt, och det handlar om att hitta det som lockar och inspirerar oss personligen. Och det handlar inte bara om destinationen, det handlar om själva resan, upplevelserna och mötena längs vägen. Absolut. Vi får träffa nya människor,
lära oss om olika kulturer och bredda våra perspektiv. Äventyr lär oss också värdefulla livslektioner, som motståndskraft, anpassningsförmåga och omfamna det okända. Det driver oss ut ur våra komfortzoner och hjälper oss att växa som individer. Det är en transformativ upplevelse. Och minnena vi skapar under våra äventyr stannar hos oss för alltid. De blir berättelser vi värnar om och delar. Det är magin i det. Äventyr lägger till ett lager av spänning och rikedom i våra liv. Jag kunde inte hålla med mer. Så, låt oss samla våra föremål, ge oss ut på detta äventyr och skapa oförglömliga stunder tillsammans. Lektion 17. Episk filmkväll. Hej Anna, att titta på en film ikväll ska vara bra. Det låter som en bra idé. Jag älskar spänningen på en filmkväll. Hej John. Jag håller med. Filmkvällar är alltid ett fantastiskt sätt att varva ner och njuta av kvalitetsunderhållning. Absolut. Det är en chans att fördjupa oss i fängslande berättelser och gå vilse i filmens magi. Jag kunde inte hålla med mer. Filmer har ett sätt att transportera oss till olika världar och framkalla en rad känslor. Det är som en tillfällig flykt från verkligheten, där vi kan skratta, gråta eller bli glada av plottens vändningar. Det är skönheten i det. Filmer har makten att ansluta till oss på en djup känslomässig nivå och lämna en varaktig inverkan. Och det bästa är att det finns en film för varje humör och genre. Från actionfyllda äventyr till hjärtvärmande romanser. Absolut. Vi har ett brett utbud att välja mellan, och det är alltid kul att utforska olika genrer och upptäcka nya favoriter. Filmkvällar förenar också människor. Det är en gemensam upplevelse som utlöser samtal och skapar minnen. Jag älskar hur filmer kan vara en katalysator för diskussioner, oavsett om det är att analysera berättelsen eller diskutera karaktärens val. Det är en påminnelse om kraften i berättande och hur det kan inspirera och väcka tankar långt efter krediterna rullar. Och tack vare tekniken kan vi återskapa teaterupplevelsen hemma med högkvalitativt ljud och grafik. Det är sant. Med en mysig inställning, lite popcorn och våra favoritfilmer kan vi ha en episk filmkväll när som helst. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Så, låt oss välja en film som jag har velat titta på och göra ikväll oförglömlig. Skål för det! Här är en natt fylld med skratt, tårar och magin på silverskärmen. Lektion 18. Resetips. Hej Anna! När det gäller flyg rekommenderas det generellt att boka minst några månader i förväg för de bästa erbjudandena. Hej John. Det är ett bra tips. Att planera framåt gör att vi kan säkra bättre priser och ha fler alternativ. Absolut! Flygbolag har ofta kampanjpriser för tidiga bokare, så det är klokt att dra nytta av dem. Jag kunde inte hålla med mer. Plus, bokning tidigt ger oss mer tid att planera resten av vår resplan. Det är sant. Vi kan undersöka och ordna boende, transport och aktiviteter i förväg.
Det hjälper oss att undvika stress i sista minuten och säkerställer en smidigare reseupplevelse totalt sett. Ett annat tips är att vara flexibel med våra resedatum. Ibland kan flyga på vardagar eller under lågtrafik spara pengar. Det är en bra poäng. Att vara öppen för olika alternativ kan hjälpa oss att hitta de mest kostnadseffektiva och bekväma flygningarna. Det är också en bra idé att registrera dig för flygbolagens nyhetsbrev och biljettvarningar. På så sätt kan vi hålla oss uppdaterade om specialerbjudanden. Absolut. Dessa varningar kan meddela oss när priserna sjunker eller när det finns flashförsäljning, vilket ger oss en möjlighet att få en hel del. Och låt oss inte glömma vikten av att packa smart. Att resa lätt kan rädda oss från extra bagageavgifter och göra vår resa bekvämare. Jag håller med. Att packa väsentligheter och mångsidiga kläder kan hjälpa oss att undvika överpackning och se till att vi har allt vi behöver. Slutligen är det alltid en bra idé att anlända till flygplatsen tidigt för att ge gott om tid för incheckning, säkerhetsförfaranden och potentiella förseningar. Det är ett avgörande tips. Att vara punktlig minskar stress och säkerställer att vi inte missar vårt flyg. Absolut. Så för vårt nästa äventyr, låt oss komma ihåg dessa resetips och få ut det mesta av våra resor. Lektion 19. Vanderlust tales. Hej Anna, det låter som om du hade en otrolig reseupplevelse. Skulle du gå tillbaka dit? Hej John. Absolut. Jag skulle gärna besöka den platsen igen. Det lämnade ett så varaktigt intryck på mig. Det är underbart att höra. När en destination fängslar oss är det naturligt att vilja återuppleva dessa minnen. Definitivt. Att gå tillbaka gör att vi kan fördjupa oss djupare i kulturen, besöka favoritplatser och upptäcka nya dolda pärlor. Det är som att avslöja ytterligare ett lager av destinationen och skapa en djupare koppling till den. Exakt. Plus, att återvända till en plats vi älskar ger oss en chans att se hur det har utvecklats och förändrats över tiden. Det är sant. Varje besök kan erbjuda ett annat perspektiv och en förnyad känsla av uppskattning. Och ibland, genom att gå tillbaka kan vi få en mer avslappnad och uppslukande upplevelse eftersom vi redan är bekanta med omgivningen. Absolut. Vi kan hoppa över de turistiska måste-se-värdheterna och fokusera på att utforska platser utanför den slagna vägen. Det är som att bli en tillfällig lokal och uppleva platsen från en annan lins. Å andra sidan finns det också en spänning i att utforska nya destinationer och ge sig ut på nya äventyr. Jag håller med. Världen är enorm och det finns så många otroliga platser som väntar på att upptäckas. Det är skönheten i resor. Det finns alltid en känsla av förväntan och förundran när vi kliver in i det okända. Absolut. Oavsett om det är att återvända till en älskad destination eller våga sig in i okänt territorium, varje resa har sin egen magi. Så sant. Låt oss omfamna vår vandringslust och fortsätta skapa oförglömliga reseupplevelser, både gamla och nya. Lektion 20. Researrangemang. Hej Anna, jag har några spännande nyheter. Jag anländer klockan 17:00. Kan du hålla rummet för mig?
Hej John, det är jättebra. Jag kommer att se till att boka rummet för din ankomst klockan 17:00. Tack. Jag uppskattar din hjälp med att säkra boendet. Det är mitt nöje. Jag vill se till att du får en bekväm vistelse under ditt besök. Det är väldigt snällt av dig. Jag ser fram emot att uppleva gästfriheten på platsen. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar tid. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Egentligen har jag en liten tjänst att be om. Kan du också ordna flygplatstransfer? Självklart. Jag kan ordna en bekväm flygplatstransfer för dig. Låt mig bara veta dina flygdetaljer. Det skulle vara fantastiskt. Jag ger dig flyginformationen direkt. Perfekt. Jag kommer att göra nödvändiga arrangemang och säkerställa en smidig upphämtning för dig. Tack så mycket. Din hjälp är mycket uppskattad. Det är mitt nöje. Jag är här för att göra din resa så problemfri som möjligt. Du gör ett utmärkt jobb. Jag är tacksam för din hjälp och uppmärksamhet på detaljer. Tack för dina vänliga ord. Det är alltid ett nöje att hjälpa dig. Jag har tur att ha dig som min go-to-person för researrangemang. Du gör allt så enkelt. Jag är glad att jag kan vara till hjälp. Det är mitt mål att se till att din reseupplevelse är sömlös. Väl, du uppnår verkligen det målet varje gång. Tack igen. Du är varmt välkommen. Ha en trygg resa. Vi ses snart. Tack. Ser fram emot att träffa dig och njuta av en fantastisk vistelse. Lektion 21. Välja en plan. Hej Anna. Vi har grundläggande, standard och premiumplaner. Vilken föredrar du? Hej John. Kan du berätta mer om funktionerna och prissättningen för varje plan? Självklart. Grundplanen erbjuder viktiga funktioner till ett överkomligt pris. Det låter som ett bra alternativ för mig. Vad innehåller standardplanen? Standardplanen erbjuder ytterligare funktioner och mer flexibilitet jämfört med grundplanen. Det är intressant. Och hur är det med premiumplanen? Vad gör det annorlunda? Premiumplanen ger tillgång till exklusiva funktioner och förbättrad kundsupport. Jag förstår. Hur mycket kostar varje plan? Kan du ge mig en uppfattning om prissättningen? Visst, grundplanen är den mest prisvärda, följt av standardplanen, och premiumplanen är den dyraste. Tack för informationen. Jag lutar mig mot standardplanen just nu. Det är ett solidt val. Standardplanen erbjuder en bra balans mellan funktioner och överkomliga priser. Jag håller med. Det verkar som om standardplanen skulle uppfylla mina behov utan att bryta banken. Absolut. Det är viktigt att välja en plan som överensstämmer med dina krav och budget. Jag kunde inte hålla med mer.
Jag uppskattar din hjälp med att förklara de olika planalternativen. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig att fatta ett välgrundat beslut. Det är alltid bra att ha all nödvändig information innan du gör ett val. Tack. Du är välkommen. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag är här för att hjälpa. Jag uppskattar det. Jag meddelar dig om jag behöver ytterligare förtydligande. Tack igen. Inga problem. Ta dig tid och välj den plan som passar dig bäst. Låt mig veta om du behöver mer hjälp.